Hej och välkomna till Swish Insights. Jag heter Per Ekroth, jag är kund- och marknadschef på Swish. Jättekul att så många kunde komma hit idag och lyssna på oss. Och framförallt min briljanta kollega Robin Hjelte som är analyschef på Swish. Robin kommer att ge en sammanfattning av första halvåret av 2021. Samt lite hintar om vad vi tror kommer hända i framtiden. Och efter Robins presentation så kommer ju också en spännande paneldiskussion med representanter från Swedbank och Adyen som kommer prata lite om hur de tror på hur framtiden kommer se ut och så. Så det blir jättespännande. Som ni hör så är dagens webbinar på svenska. Men vi kommer släppa den här sändningen i efterhand på engelska. Inte på engelska, men engelsk text. Så håll utkik i våra digitala kanaler så kommer den versionen där också. Men nu över till min kollega Robin. Ja, tack. Jättekul att vara här. Swish har ju en lite speciell plats i samhället. Vi finns med både i vardagssammanhang, med betalningar mellan svenskar, skolinsamlingar, loppisar, lunchpengar, veckopengar, presenter, där vi i princip har ersatt de flesta kontantsituationerna. Vi finns också ute i förenings- och småföretagar Sverige, där vi snabbt har blivit ett av de vanligaste sätten att betala. Och vi gör ett allt större avtryck i e-handeln och börjar synas mer i fysiska miljöer och i nya digitala kundresor. Dessutom så når ju vi nästan alla åldrar och vi finns i hela landet. Det här ger oss, tycker jag, litet finger på pulsen på vad som händer runt om i Sverige. Och det har varit särskilt intressant under de här pandemimånaderna när det har hänt så himla mycket. Vi har behövt ändra våra vanor, vi har behövt anpassa oss efter rekommendationer. Verksamheter och företag och handlare har varit tvungna att göra om hela kundupplevelsen för att möta alla nya regler och behov. Så idag så hade jag tänkt att ge er en inblick i hur det har sett ut i våra siffror, dela lite av våra analyser och också ge mig på att spå lite om vad vi tror om framtiden, eller åtminstone sommaren. Men vi börjar med lite basfakta och småskryt kan man väl säga. För den som till äventyrs inte vet vad Swish är och hur vi funkar, så kan jag berätta att vi är en del av ett ekosystem där de banker som deltar i Swish ansluter personer och företag som sen kan skicka och ta emot betalningar i realtid dygnet runt. Vi är tätt integrerade med betalningsinfrastruktur i Sverige, BankID, BankGirot. Vi har ett starkt partnernätverk som hjälper till med både innovation och med att få ut bra, väl anpassade tekniska lösningar för alla de kundresor som är möjliga med Swish. Jag nämnde lite att vi har våra rötter i att ersätta kontanter. Och där har ju utvecklingen gått rekordsnabbt i Sverige jämfört med övriga världen. Mer än de flesta länder så är vi ju faktiskt på väg mot ett samhälle där kontanter hör till undantaget. Det är vi och Norge som ligger i botten, eller toppen kanske man ska säga, av adoptionen av nya betalsätt.
Så lite om våra olika tjänster som vi har i Swish i vårt växande utbud. Vi har Swish Privat för privatöverföringar. Vi har Swish Företag för enkla snabba betalningar till 123-nummer eller QR-koder. Swish Handel som är vår lite mer avancerade tjänst för att integrera i till exempel e-handel eller i kassasystem. Och det är där vi växer som allra snabbast. Vi har ett par nyheter också. Swish företagsapp som gör det mycket smidigare att se och hantera inkommande betalningar. Och så har vi Swish utbetalningar som gör det möjligt för företag, handlare och föreningar att göra utbetalningar direkt till privatpersoner. Och allt det här har lett till att vi faktiskt har hanterat mer än 2,3 miljarder betalningar sedan starten 2012. Och när jag senast stod här och berättade lite om hur det gick för Swish så hade vi precis passerat en milstolpe, 7,5 miljoner användare. Sen dess, det var i början av året, sen dess så har vi faktiskt vuxit ytterligare. Så nu är vi uppe i 7,6 miljoner användare. Och det här är ju inte bara en massa anslutningar utan det är över 7 miljoner svenskar som använder Swish varje månad aktivt. Och tittar vi på spridningen i ålder där så kommer det kanske inte som någon jättechock att de flesta användarna finns i de lite yngre åldersspannen. Men ända upp till 60-årsåldern. Det senaste året har vi ändå sett att vi har haft en betydande tillväxt i de lite äldre målgrupperna. Fler äldre kommer igång och börjar använda Swish. Det är där vi växer mest just nu. Och när det kommer till vad man tycker om Swish så är vi naturligtvis väldigt stolta över gillandet och rekommendationsbenägenheten. Vi ligger högt där trots att det har kommit in en hel del nya användare som kanske inte hör till de allra mest digitala användarna så har vi ett starkt gillande även där. Då. Och när det kommer till när vi frågar användarna vad de skulle föredra att använda för att betala i e-handelssammanhang till exempel så är Swish i topp i åldersgruppen 16-44 som ju är de flitigaste näthandlarna. Vi har också en ökning av antal betalningar i genomsnitt per månad och användare där vi nu är uppe i 8 i snitt. Och allt det här bidrar förstås till att vi har en rejäl bas med anslutna företag till oss, till någon eller flera av våra tjänster. 270 000 ungefär är noteringen just nu. I maj nådde vi också en lite kul milstolpe. För första gången så hamnade vi över 60 miljoner betalningar på en månad, 63,5 närmare bestämt. Vilket faktiskt betyder att vi just nu hanterar 2 miljoner betalningar varje dag. Och en bra dag så är vi uppe i över 3 miljoner betalningar. Och det är ju så att om man tittar på fördelningen mellan privatbetalningar och företagsbetalningar så swishar vi nästan så mycket som omständigheterna tillåter på privatsidan. Så den stora tillväxten kommer på företagssidan. Närmare 40% är numera företagsbetalningar och igen en bra dag kan det vara uppåt hälften. Okej, nog med det. Nu ska vi dyka ner i lite konkreta siffror. För 2020, det var ett spännande år minst sagt. Vi kunde på Swish se en hel del intressanta svängningar som ganska tydligt visade hur Sverige hanterade krisen, speglat genom olika beteendemönster. Och så här ungefär blev facit i totalt antal betalningar på månadsnivå. Här ser vi då 2020 lagt mot 2019. Enkelt och kort sammanfattat, en usel vår, helt plant. Inga tecken som vi brukar ha på att Sverige vaknar när våren kommer. Sommaren i gengäld var jättestark. Här brukar vi ju se en liten dipp i vanliga fall under semestern. Men förra året så var det så många hemma i Sverige så vi snarare såg en uppgång. Då. Hösten och vintern präglades av striktare rekommendationer. Vi fick en tydlig andra våg med riktigt dämpad aktivitet. Men i år då? Hur har det sett ut hittills under våren? Har vi ett nytt coronaår eller är vi tillbaks i gängorna?
Ja, svaret är väl någonstans mitt emellan kanske man kan säga. Helt klart är i alla fall att våren kom med besked i år då. Att vi är på väg in i en hetare period i takt med soltimmarna då. Men alldeles oavsett om det är normalt eller inte då, så tycker jag att den relevanta jämförelsen när vi nu tittar vidare lite och djupdyker kring siffrorna i hur swishandet har utvecklats i år, det är att ta och jämföra 2021 med det närmaste ett normalt år vi har då. Så för resten av den här analysen så kommer jag jämföra 2021 mest med 2019. Så vi tar bort 2020 från bilden en liten stund. En sak som är tydlig först och främst, det är ju att Swish fortfarande växer så det knakar då. Även när det var som allra dystrast förra året så hade vi ändå en år till år tillväxt på 10%, även de sämsta månaderna då. Så eftersom vi fortfarande växer i rask takt så tror jag att det blir tydligare om vi tittar på utvecklingen i tillväxttermer. Så det vi tittar på nu är den totala tillväxten i Swish-betalningar över 2 år. Så från 2019 till idag per månad. Och då ligger vi hittills i år ungefär på en takt på runt 50%. Men vad är det egentligen som döljer sig då i under den här linjen? För samtidigt som vi har haft de stora mönstren i minskad aktivitet på grund av pandemin, minskat socialt umgänge, färre loppisar, avstannat föreningsliv och så vidare, i sammanhang där Swish nästan är dominerande, så har vi ju också en stark digitalisering av handeln i stort och en förändring i hur vi betalar, både i fysiska miljöer och på nätet. Då. Och där har ju Swish haft en väldigt skjuts av utvecklingen. Så för att försöka hålla isär de här två utvecklingarna då, som ibland är lite motverkande, så tänkte jag dela upp den här nettolinjen i två, den här 50%-linjen. Så vi pratar fortfarande om tillväxt, men vi delar upp den och så hade jag tänkt att prata om de här utvecklingarna lite var för sig. Då. Vi har Swish mellan privatpersoner och Swish som kontantersättning i fysiska miljöer. Där ligger tillväxten över 2 år på ungefär 15%. Men utvecklingen av digitala kundresor och tillväxt i Swish-betalningar i e-handel, digitala tjänster och fysiska miljöer, där har vi istället en tillväxt på ungefär 180% över 2 år. Då. Men vi börjar med det som har drabbats kanske hårdast av corona. Privatswishandet och Swish som kontantersättning, där man ju kan se effekter av regleringar och rekommendationer väldigt tydligt och väldigt snabbt. Vi har tidigare tittat på månadssiffror och totaler. Nu ska vi istället titta på dagssiffror ett litet tag med rullande medelvärden för att se trender och svängningar över tid lite tydligare. Och här har jag då lagt ut i bild utvecklingen sedan hösten 2019 och sedan ända fram till dagens datum längst till höger. Där då. Och då kan vi se när vi tittar på Swish privatbetalningar och småföretagsaktivitet fram till årsskiftet ungefär den här svaga våren, den starka sommaren och den svaga vintern som vi kunde se. Då. Och efter det så var det ju en hel del restriktioner som skärptes för att undvika en tredje våg. Och en sån var till exempel den här restriktionen var 20-30-regeln för restauranger, att de måste stänga prick 20-30. Och det såg vi direkt i vår statistik, att man följde verkligen de här rekommendationerna. Här kan vi se det då illustrerat i minut för minut data en fredagkväll där vi ser en liten peak klockan 20.30 och sen ett snabbt fall, en dipp när det roliga är slut för kvällen. Då. Men nu då, när vaccineringen har börjat komma igång, hela Sverige står som på helspänn för att få börja öppna upp igen. Hur ser det ut? Jo, vi ser en mycket starkare trend än i fjol såklart. Och när lättnaderna den 1 juni trätt i kraft, så kommer vi nog kunna räkna med ett ganska rejält uppsving här.
Ja, det var swishandet mellan privatpersoner och som kontantersättning. Jag hade tänkt att vi skulle djupdyka snarare i den delen av ekonomin som har haft, som har kunnat dra nytta av digitalisering och ändrade beteenden. Där vi ju då hade en tillväxt på 180% över 2 år räknat. Där tänkte jag att vi kunde börja med e-handeln. För där märkte vi under förra året direkt ett lyft på 60%. Nästan direkt efter corona slog till. Och sen såg vi en stadig ökning som vi inte riktigt har sett tidigare under hela året. Vi hade en råstark Black Week och julhandel. Och även i år ser vi faktiskt en fortsättning på den här trenden. Vi är ju övertygade om att det finns massor med potential fortsatt här. Särskilt kanske i omni-sammanhang. Där gränsen mellan e-handel och fysisk handel blir lite börjar lösas upp. Allra starkast inom e-handeln, det var och är livsmedel. Det är ju den enskilda e-handelsbransch som i våra siffror har vuxit snabbast under hela coronaperioden. Och den trenden, den håller i sig även i år. Om vi då tittar bortom traditionell e-handel, eller man kanske tänker sig e-handel med varor, och tittar istället på utvecklingen inom digitala tjänster och tjänster där betalningen har kunnat flytta till digitala kanaler, så har Swish sedan ganska länge varit ett starkt alternativ här. Så här kommer tillväxten som vi såg under förra året redan från ganska höga nivåer, men fick en klar markant skjuts hela vägen under förra året. Och det här är ju ett område som har framtiden för sig. Det finns naturligtvis massor mer att göra här, men ni ser att den starka tillväxten håller i på tjänsteområdet då. Ett sätt som Swish har kommit till användning för, ett spännande case, det har vi en liten film på här. Cancerfonden har ju alltid fått in väldigt många gåvor från våra givare. Och eftersom att allt fler och fler använder Swish idag, så är det såklart en självklarhet för Cancerfonden att också använda oss av Swish och ta emot gåvor. Särskilt via då verktyg som Adoveo som gör det här enklare för oss. Jag heter Ignacio Varas och jag jobbar på Cancerfonden med digital annonsering. Mitt namn är Lovisa Vaktmeister Båt och jag är vd på Adoveo. Adoveo är ett digitalt verktyg. Vi har 3 saker som vi är bäst på. För det första är det konverteringar med Swish. För det andra är det engagemang med snöbollseffekt. Och för det tredje är det då AB-test med data i realtid. 41% av engångsgåvorna under första halvan av 2021 var via Swish. På Cancerfonden så har vi sett att 74% vill ge en gåva så där man sitter och går igenom sina sociala medier och scrollar i flödet. Ett flöde med bland annat Cancerfonden kan vara då i ett nyhetsbrev, att man klickar och gör en donation direkt med Swish, eller en annons på sociala medier, att där ser man en bild på Cancerfonden och där kan man också göra en donation med ett klick. Att de ser oss i flödet och enkelt kan klicka på läs mer och ge en gåva inom 10 sekunder. Det är det som är det smidiga. I kampen mot cancer räknas varje krona och där är Swish ett viktigt verktyg för oss att nå våra mål. Jättekul att se. Alla branscher har ju inte kunnat ställa om till digitalt fullt ut. Och ett av de områden som vi såg har sett starkast svängningar på, det är ju naturligtvis evenemang, konserter, sportevenemang och så vidare. Och förra året hade vi det här lite intressanta platåmönstret där vi snabbt såg en effekt av corona och den andra vågen efter sommaren som sen planade ut i en nivå som var anpassad till de regler som gällde för tillfället då. Och det är en effekt som vi hittills har sett även i år. Här finns det väl möjligen antydan till en positiv trend här på slutet, men det finns ett jättestort uppdämt behov här och i takt med att vi börjar se de här lättnaderna som träder i kraft nu under sommaren och framåt så räknar vi med att det här kommer att skjuta i höjden.
Som ett lite sista sånt här område att djupdyka i hade jag tänkt att se hur det har gått med resandet. Och där börjar vi att titta på det lokala resandet, kollektivtrafiken, där Swish ju är starkt utbrett i hela landet. Här såg vi förra året djupa dalar under både på våren och på hösten, men snabb återhämtning hela vägen. Och hittills i år ser vi en mycket stark trend här då. Och här får man naturligtvis vara lite försiktig med hur man tolkar de här siffrorna. Det ska nog inte ses som att vi är tillbaka på normalnivåer eller att folk reser mer än någonsin sådär. Utan istället så får man se det som att resenärerna väljer att köpa kanske fler enkelbiljetter och istället för längre periodbiljetter. Och det är ju en kundresa, en användarupplevelse som funkar väldigt bra för Swish helt enkelt. Om man istället vidgar cirklarna lite och tittar på rörligheten i landet så ser man, om vi tittar på tåg- och bussresor runt omkring, så var det ett område som drabbades otroligt hårt förra året. Mer än halverades i den delen av resandet som betalades med Swish, och vi såg effekt både på våren och på hösten. Och här är det lite för tidigt att än säga om det, om normalläget börjar återkomma, även om trenden är positiv. Det här är ju igen ett område som kommer att präglas av helt enkelt vad som blir tillåtet. Och så den sista detaljgrafen som jag hade tänkt att visa. Det är utlands- och paketresor. Den talar sitt eget tydliga språk. Förra året såg vi en absolut källardykning på det här området. Och här har kurvan inte vänt än. Så även om vi ser kanske ett litet uppsving här nu under våren, så kan man nog ganska klart vänta sig en sommar med hemester och låg internationell rörlighet hela sommaren. Jättemånga svenskar kvar i landet alltså, och fullt med innovativa företagare som har erfarenheter från förra sommaren och är väl förberedda för att ta Swish. Så sammanfattningsvis då. Vi har en stark bas i betalningar i Swish mellan privatpersoner och som kontantersättning. Varit lite dämpat men haft en stabil utveckling under pandemin. Det här kommer att ta fart när restriktionerna lättar. Och när vi öppnar upp i sommar så kommer vi verkligen att se det i våra siffror. Sen har vi då Swish i e-handel och fysisk handel, där tillväxten har varit rejäl under lång tid och tagit extra fart med digitalisering och innovationer kring nya kundresor. Här ser vi en fortsatt stark trend också, och egentligen inga tecken på att det kommer att sakta av när vi börjar öppna upp, snarare tvärtom. Och så har resandet inte kommit igång, så fler än vanligt kommer att vara kvar i Sverige i sommar. Och allt det här, alla de här indikatorerna låter oss våga hoppas på en ytterligare riktigt stark sommar även i år. Och det båda gott för framtiden bortom det. Tackar! Stort tack Robin, superintressant. Nu ska vi fortsätta diskussionen. Vi har med oss några gäster. Vi har Cecilia Lindvall som är Head of Payment Products på Swedbank. Välkommen. Hej. Och även Christofer Cederberg som är Account Manager på Adyen. Stämmer. Tack. Jättekul. Innan vi börjar och höra hur ni ser på nuläge och framtid, så tänkte jag, vi har fått någon tittarfråga som jag ville lyfta ut här just kring äldre. Och användandet av äldre. Hur tolkningen därifrån? Vi har ju gått väldigt mycket tillväxt i de äldre målgrupperna. Men är det bara en följd av pandemin, eller hur ser det ut där? Det är ju naturligtvis svårt att helt och hållet stämpla en utveckling som en följd av pandemin. Det är så att Swish är så etablerat nu. Och vi vet att de äldre har haft stor nytta
av Swish just under pandemin. Så det är inte bara en fråga om att flera äldre har anslutit, utan också att de äldre som hade Swish redan har börjat använda det i mycket större utsträckning. Så absolut, det har haft en effekt, men de hade nog kommit ombord på tåget i alla fall. Det hade kanske bara tagit lite längre tid. Mm. Yes. Om vi kollar lite, hör lite med Swedbank och Cecilia där. Vi fick ju en utblick här utifrån ett Swish-perspektiv. Men om, utifrån ert perspektiv, ett bredare perspektiv kanske på Swedbank, vad kan ni se, vad har hänt här under den här pandemin och så? Ja, men alltså, vi kan ju verkligen se att vi pratar om hemester. Vi tittar på andra köpbeteenden. Titta på att man har ett starkare hållbarhetstänk, lokal förankring. Apropå hemester, man rör sig inom Sverige. Men också framförallt hållbarhetstänket. Vi tittar på hur andrahandsmarknaden ser ut. Det har företag som Selfies och Blocket och andra aktörer har ju vuxit sig väldigt starka under pandemin. Och man boar in sig. Man bygger altaner, man planterar sina blommor i trädgården och man köper husdjur. Mm. Det är starka trender som jag har sett. Den trenden har jag följt. Ja, också. Och jag med. Husdjur gillar vi. Förutom det, Christofer, ni på Adyen, vad har ni sett under pandemin och hur man shoppar och betal? Beteendet. Hur har det förändrats? Vi har väl lite spännande spaningar som man kan se. Och jag tycker väl att tittar man på retail egentligen och beteendet i butik, så såg vi väldigt snabbt självklart att folk inte gick till butiken längre. De betalade inte butiken. Men sen dess har vi ju faktiskt sett att folk längtar väldigt mycket för att komma till butiken. De handlar fortfarande en hel del i butiken. Och skillnaden på hur man betalar har ju gått från att egentligen vara, eller det vi ser idag är att 2/3 av alla betalningar i butik sker kontaktlöst. Medan om vi tittar bara ett år tillbaka så var det ungefär 40% av de betalningarna. Så det är ju ett ganska stort, en stor förändring egentligen. Spännande. Mm. Kan jag ju dra några fler här också från restaurangbranschen exempelvis, så ändrades ju beteendet helt och hållet också. Och där såg vi att ett väldigt stort tryck från våra restaurangkunder att nu kan vi inte förlita oss på vår terminal längre, utan vi måste kunna ta betalt i appen. Och en av dem är ju Joe & The Juice, som egentligen lanserade sin app i 2019. Men den hade inte riktigt tagit fart, medan idag så är det faktiskt mer än 50% av deras försäljning som går genom appen, till skillnad från i terminalerna. Mm. Häftigt. Mm. Cecilia, Robin var inne på ändå, det är sol ute, det känns som att det kommer öppna upp nu och det ser positivt ut. Så. Hur ser ni på det, framtiden här? Ja, men verkligen. Alltså, jag tror att alla längtar efter ett socialt sammanhang igen. Även om personligen, och jag tror många håller med mig, att det funkar jättebra att jobba hemifrån. Och jag tror inte att vi kommer komma tillbaka till exakt där vi var tidigare. Men det är nog fler än jag som längtar efter att gå på konsert, kanske på teater. Tycker det ska bli jättekul att se barnens matcher igen. Vi ser ju det som har många privatkunder, att swishande gällande typ idrotts- eller evenemang överhuvudtaget har ju såklart varit tufft under pandemin. Men där ser vi nu ljuset i tunneln, att äntligen med solen ska vi få komma ut igen. Mm. Så att, men det är ett ändrat beteende. Mm. Sätt. Och Christofer, ni var inne på det att butiken tror ni fortfarande på. Och så. Hur ser ni på framtiden där just med kombinationen e-handel och butik och den typen av shoppingupplevelser? Vad tror ni om framtiden där? Vi tror att den är jätteviktig, naturligtvis. Just den kombinationen du pratar om och det vi kallar för unified commerce. Och att kunna erbjuda en enhetlig upplevelse till kunden oavsett om man handlar online eller i butiken. Och det vi menar egentligen med enhetlig är ju att du ska mötas med samma typer av betalmetoder. Du ska kunna använda din rabattkod som du kanske har fått oavsett om du handlar i kassan eller om du väljer att handla i
i appen när du är i butik eller om det handlar i online. Mm. Och vi har ju sett att de som hade det redo redan innan pandemin har ju klarat sig ytterligare lite bättre. Men vi har också sett att kunderna efterfrågar det här mycket, mycket större grad och har liksom tryckt på gasen och sagt att det här måste vi ju göra nu. Mm. Cecilia, ser ni samma saker där, samma trender? Ja, men alltså måste jag säga att företagen har ju varit otroligt kreativa. Vi pratar om restaurangbranschen som har switchade om och erbjöd hämtkassar och som du sa tar betalt i appen. Kör ut food trucks. Otroligt kreativt har det blivit. Och det kommer ju också behövas framåt därför att många kommer ju inte per automatik. Viss målgrupp kommer gå tillbaka direkt. Många kommer fortfarande vara lite skeptiska och man behöver då hitta nya kreativa sätt att dra tillbaka publiken till restaurang, events etc. Mm. Du gav ju en liten hint här, men det var ju mest sommaren. Kunde man se att det såg positivt ut. Pratar här om Unified Commerce och hela den handeln och så som den kommer växa. Om man tittar lite förbi sommaren då, som vi tror bra om. Hur ser vi på utvecklingen på Swish över tid? Ja, vi har ganska höga förväntningar på tillväxt under året. Vi vet ju att Swish är ett betalsätt som konsumenterna gillar att välja när det finns tillgängligt. Så det handlar ju väldigt mycket, och där tycker jag att Swish har bevisat sig väldigt mycket under pandemiperioden, att det funkar jättebra, det är kul, det är lätt att integrera, relativt lätt att integrera i spännande nya kundresor som folk inte kommer att vilja byta tillbaks till hur det funkade förr. Så med tanke på det så tror jag att vi har fått in den där foten som krävs för att kunna växa ännu mer. Mm. Sen är det svårt. Det kommer att hänga på hur snabbt alla blir vaccinerade, hur snabbt vi vågar komma ut och hur mycket som finns uppdämt där ute i Sverige. Men vi ser att det kommer att bli ett rekordår. Det kan vi nog redan säga. Mm. Det är härligt att höra, Robin. Det gillar jag. Men om man tittar på, vi har pratat mycket liksom spännande saker. Vad tror ni är liksom utmaningar här i handeln om man tittar liksom framåt? Möjligheterna finns, är det utmaningarna, är det samma sak? Eller ser ni andra utmaningar framåt? Nej, men utmaningen kommer nog fortsätta vara att kunna knyta ihop de här olika kanalerna. I många fall har man säkert byggt någon form av omnikanal och att man kan erbjuda köp i butik och i online om man känner igen kunden. Men hur får man den här enhetliga då, som man kallar det, unified commerce? Att hur upplever jag som kund att det är ingen skillnad för mig att handla online? Den biten tror jag fortfarande kommer vara en utmaning. Hur ser du, Cecilia? Jag tänker också att konsumenten har ju blivit ganska stenhård i kundupplevelsen. Alltså anser man sig inte att ha en bra kundupplevelse hos en handlare, då lämnar man obenhörligt. Och det gäller allt ifrån betalmetoder, liksom bra checkout, bra hemsidaupplevelse, men också leveransalternativ. Vi har ju också sett under pandemin ett antal nya leveransalternativ. Click och Collect som vi pratade om har ju fått liksom en liten lite uppsving, att man hämtar med bilen till exempel som det nya. De här boxföretagen har kommit. Så att man måste, alltså målgrupperna har breddats och man behöver som företag bli duktigare på att anpassa sitt erbjudande och kundupplevelsen till respektive målgrupp. Vad tror du, Christofer, kommer de här nya sakerna, kommer de liksom finnas kvar eller kommer Click & Collect, kommer det försvinna i framtiden, eller hur, vad tror ni? Nej, det är nog svårt att ta bort någonting som folk har vant sig vid och folk som att de gillar. Jag tror det hänger kvar absolut, och jag tror också att företagen ser en väldigt stor fördel med att ha det, att det inte är någonting som man kanske, ja men nu måste vi erbjuda Click & Collect för att det är pandemi, låt oss ta bort det sen när vi kan liksom ha en diskussion, utan man lär sig väldigt mycket av att ha den här typen av kundresor och ser fördelarna med det. Mm. Så att, nej, det kommer nog stanna och kommer nog bli ännu mer.
Någonting som jag har saknat är den här mänskliga kontakten under pandemin. Det tror jag många har saknat, inte bara jag. Men om man tittar, vi pratar ju mycket om liksom hur det har digitaliserat samhället och vi fortsätter den resan, det går snabbare och snabbare. Vad tror ni liksom den här, kommer man fortsätta träffa, alltså det, du var inne på butiken där, att man, kommer det finnas personal eller kommer det inte det? Blir det helt digitaliserad kundresa eller vad tror ni? Fyller människan någon funktion här i framtiden? Oh ja, det hoppas jag verkligen. Nej, jag tänker ju att butikerna ändrar sig lite. Vi har ju redan sett trenderna om att citykärnan har det ganska tufft, detaljhandeln. Jag tror mer på showrooms, jag tror på upplevelsebutiker. Jag tror att den här kreativiteten som jag pratade om tidigare att företagen behöver ha, behöver fortsätta för att attrahera sina kunder. Mm. Det går liksom inte att köra på gamla hjulspår. Vi är inte de samma som vi var innan pandemin. Och det är kanske lite mer kräsna, kanske lite så. Man behöver ge andra upplevelser. Mm. Och vi är alla lite olika också. Jag menar, många saknar nog den mänskliga kontakten. Men många tycker nog att det är skönt att man kan välja bort den ibland också. Att det kan bli lite för mycket. Jag menar, vissa vill gå in i en butik och snacka med en säljare och fråga sig igenom alla olika modeller. Medan andra, de gör sitt köp på, eller sin research i appen eller online. Och sen går de in och hämtar det och sen är de klara med det för dagen. Mm. Så att, Jag tänkte på det med mänskliga kontakten och resandet. Där kommer vi ju verkligen se en nedgång i företagsresande. Mm. Därför att vi har ju sett hur bra man kan ha möten digitalt. Mm. Vilket jag tycker ur hållbarhetssynpunkt är enormt bra. Det känns som att vi går en ljus framtid till mötes. En paneldiskussion ska ju inte vara för lång, för då blir den långtråkig. Så jag tänkte att vi avslutar här. Det är ju sol ute, så det ska vi försöka ta vara på. Så jag vill tacka Cecilia och Christofer jättemycket och såklart även Robin. Fantastiskt bra genomförd eftermiddag här. Tack för att du fick komma. Stort tack. Tackar, tackar. Och som ni såg i Robins presentation tidigare så är det en massa spännande lösningar i handen. Ni kanske också sett den här QR-koden som ligger i bild. Gör så att ni skannar den. Inte med Swish-appen utan med er vanliga mobilkamera. Så tänkte vi då, sol ute, vad passar bättre än en glass? Så gör så, följ de instruktionerna därför. Tillsammans med Adoveo och Cancerfonden så följer ni instruktionerna. Swishar en gåva till Cancerfonden så får ni en glass utan kostnad. Vad kan bli bättre? Både ge ett bidrag till Cancerfonden, det behövs alltid. Och sen gå ut och äta en glass, antingen ni själva eller tillsammans med någon. Kanske bara ni följer restriktionerna vill jag bara säga. Och 22:30 nu får man vara ute till. Så att jag får önska er alla en trevlig eftermiddag och en härlig sommar. Och sen så syns vi till hösten.